Vi kommer ut härifrån, bröder. Och ska vi utföra det mest största rån som någonsin rånats. Vad menar du, Joe? Vi ska råna en bank. Men varför sa du inte det då? Jag gjorde ju det. Lyssna! Det är så typiskt det. Ni lyssnar aldrig. Det är därför vi sitter här. Därför vi aldrig någonsin kommer någonstans. För ni aldrig lyssnar, era köttskallar. Kanske om ni hade gjort det, hade vi inte suttit här. Jack. Kramas. Nej, vi ska inte kramas. Vi ska lyssna på mig som kommer på det smartaste, bästaste